Idag känns som en bra måndag. Jag ska åka till Norge, jag ska vara där till på torsdag, sen ska jag hem, vara hemma några dagar, så ska jag tillbaka till Norge och vara där några dagar igen. Trist att vara borta, men alltså Norge är, ja, jag vet inte. Den här familjen gillar Norge. Nu är det enda som är trist är att jag åker dit själv. Men det kan nog bli en bra dag det här då. Toppen, tackar, tackar. Men är det för extra bagage så har jag betalat det där ute. Ja. Tja, tja. Hej då. Tack och hej. Hej då. Det här känns sjukt odd. Massa väskor som matas ut, ingen hämtar upp. Någonting har gått fel. Den här kostade mig 600 spänn att få med. Därför att jag behövde checka in en väska till. Men när jag då kommer fram till och ska boarda, då säger de bara, då får jag en felmeddelande som säger att jag inte får gå ombord. Och då är den här väskan som ställer till det. Och varför gör den det? Därför att det är svensk socker och mjöl. Jag har alltså 10 kilo svenskt socker och mjöl som kostade mig 600 spänn att ta med. Men vad gör man inte för att baka med svenska råvaror? Skälet att jag är i Norge är att jag har ett litet gig åt Electrolux som kör lite utbildningar här. Vilket är sjukt kul, och efter att ha landat så har vi kört oavbrutet för en massa säljare från en kedja. Klockan är 7:30, jag är fan helt slut. Och nu är det dags att se om hotellrummet lever upp till förväntningarna. Jag älskar hotellrum. Kunde inte vara längre bort. Okej. Aha, kolla här. Åh, herregud, så tack. Det kan vara den värsta spegeln jag sett i hela mitt liv. Nu har jag gjort något så otroligt osvenskt som att gått ner till receptionen och säga jag är inte nöjd med mitt rum. Och det tycker jag att man kan göra. Framförallt när rummen kostar så pass mycket som de gör här på. Liksom, det här är ju Radisson precis vid flygplatsen vid Gardermoen. Vad händer då? Jag får ett nytt rum. Så nu samlar jag ihop mina grejer och så ska vi gå iväg och hoppas vi på det bättre. Alltså, jag kommer inte direkt att sakna den där spegeln om jag ska vara helt ärlig. All right, nu ska vi se. Så där, ja, that's what I'm talking about. Jag tror att de här rummen är betydligt mer nyrenoverade. Ja. Suveränt. Tack för det. Nu är det hög tid att få någonting i kistan. Så ner till restaurangen, få lite mat i sig.